Ja, det var ont idag, men man skulle kunna säga till fredag. För jag ska max reps på 180, 13 reps. Nej, jag tror att jag är 14 idag. Varför jag tror att jag är 14 är för att det är onsdag. Och så här är jag tränar i regel måndag, onsdag, fredag. På fredagar gör jag mina max reps på 180 nu som det har varit sista tiden. Måndagen har jag lite volymträning, så är väl onsdag och sen går på fredag. Idag har jag bara haft måndag, jag har inte kört två volympass utan jag har gjort ett. Och det var ganska sparsamt med volym, ungefär hälften mot vad det var förra veckan. Så plus att jag inte har någon volympass på onsdag, så jag kommer in fräschare. Så det blir väl att 14 borde jag göra. Det vore konstigt om jag inte gjorde det. För enda anledningen till varför jag inte gör 14 är för att jag är lite nedtränad. Så idag när jag är lite fräschare, då borde det gå. Ja. Värmningen kommer se ut som vanligt. Det kommer bli två set på stången. Nu, okej, jag vet vad jag exakt gör på stången och 60 vet jag. Men det brukar ungefär bli två set på stången mellan 20 och 30-40 reps. Sen per set då. Sen blir det väl 220 på 60. Och sen har jag faktiskt hållit uppvärmningen likadan från 100 kilo upp till 180 nu. För att bara ha något att utgå från. Och detsamma vet jag att jag vet att den värmningen funkar. Den är inte för lite i alla fall. Men inte heller för mycket. Då gör jag 15 reps på 100 kilo. Efter de här då två seten. På först, eller fyra seten då. Två set på 60. Två set på stången, två set på 60. 15 reps på 100. 10 på 120. 840, 6 på 160, 3 på 180. Och sen är det go time då. Och 14 reps idag då. Jag tror det. Det blir pinsamt. Det blir inte pinsamt på 17. Pinsamt är den andra saken man har gjort där. Jag tror det. Jag sticker ut hakan, jag vet inte heller att göra. Men jag tror att idag borde det åka upp 14. Jag är här själv. Fördel och nackdelar med det. Fördel. Jag behöver inte bry mig så mycket andra runt om förrän jag håller på och värmer och lyfter. Som annars liksom får man springa och peta på massa andra. Nackdel. Jag har inget driv. Kanske någon som pushar lite extra och hejar på en. Jag har inte en publik att misslyckas för. Som kan driva att man vill kräma på det där sista. Man har ingen hype. Det är ge och ta det där. Det är hugget, det är samma sak. Jag skulle inte säga att det finns någon för- och nackdel. Det beror på lite. Humör kan bero på. Är man otaggad och inte vill, då kan det hjälpa folk. Och känner man att man har driv och indragen och inramad och liksom borrat in skallen, då tänder man för det att vara själv. Men. Yep. First set on the bar. Second set, on the bar. Yep. Jag är inte jättenoga med exakt hur jag gör när jag kör med stången, mest bara för att värma upp. Det är när jag sätter på vikter som jag försöker vara lite mer specifik här. Kan säga så här mycket. Det känns bra. Jag har inte varit så här utvilad sen SM var. Och när SM var hade jag också ont i supraspinatus, vilket stör lite när man har något stramt. Så på så sätt känns det mycket bättre än på SM. Men det är viktigt att det känns bra på söndag när jag ska tävla. 60 kilos, first set. Yep. Warming up, sets. When doing bench press, I think it's important to have it over the chest in a straight line.
benching, benching. Wasting time. Not benching. Tre tallrikar. Det var det 10 reps. Det kom av mig. Det var så lätt. Japp, 14 reps på 100, 80 kilo. Som ni såg så, inte säga att den kom lätt, men den kom ju övertygande. Och det var som jag trodde, lite mer vila, så ska det finnas där. För när jag gör 13, 13, 13, kommer från en volym, då är det därför jag inte sätter på till 2,5 för att göra 13, eller vila. Liksom, för det finns där, det handlar inte om att jag behöver slå PB, det handlar om att träna hårt så jag kan vara i form sen. När jag ska liksom slå PB, som för mig handlar om tävling. När det är lågsäsong, nu har jag en tävling, så säg att vi säger att som vi har EM i augusti. Så att efter EM så tävlar inte förrän SM i mars. SM går bort lite som tävling, så det räknas seriöst. Det är så som jag satsar, så säger VM maj. Så då kan jag hålla på under hösten och början av nästa år och kanske vara så halvutvilad, för att det är så lång period att träna ner sig så hårt. Så då vill jag kanske inte göra det, medan nu när jag har tävling, liksom, inför tävlingssatsningar, så slår jag sällan reps PB. Och sen liksom kan jag då göra bra på tävling, för att jag måste vara i form. Men som ifall vi kollar tillbaka på 2021, innan sommaren där, så var det lite reps PB. Det var 15 på 75 och 11 på... Det var lite, och sen i början på det här året, men varför jag slog reps PB i början på det här året innan SM? Det var ju för jag kom tillbaka från... Jag fick sänka volymen på grund av superaspinatus och överansträngning, så jag var alltid fräsch i mina pass. Därför var det lite PB. Sen kom jag in i den här liksom, volymen där den liksom låg hela tiden. Och då låg man kvar och det hände inte så mycket. Så 14 reps på det här, det var det jag ville ha. 14 reps på det här skulle jag säga matchar mina 20 reps på 160 som var PB. Det matchar även mina 28 reps på 140. Så det känns bra. Nästa vikt för mig att jaga på det är 200. Men... tävling i augusti, eller EM i augusti, tävling nu. Så efter tävling nu så kommer jag nog ta lite vila. Kanske inte en hel vecka, men i alla fall. Kommer inte bänka på måndag och tror ni inte onsdag.
efter tävlingen. Kanske kommer igång på fredag lite lätt, men sen börjar jag om lite igen. För nu tappar jag lite volym och tolerans. Samma sak nästa vecka, så då kommer jag inte ha samma träningstolerans. Då bygger jag upp den igen och börjar om från noll fräsch, så efter att ha fått vila lite inför och efter tävling. Så det ser ut nu. Jag sitter och syker på hela tiden. Ska man ta ett sätt till, men kanske på lättare vikt. Vi får se. Jag tror att jag kommer inse direkt. Jag var 37. Nej, det tror jag inte. Jag är på den. Jag menar, sa till honom inte färg. Det var någon som frågade. Men du gör alltid, alltså nu, du kan alltid 50 eller 100. Jag har bränt ut på totalt, så...